Har ni någonsin känt det som hela världen är emot er? Mina föräldrar bråkar om skolan hela tiden. Men jag fixar bara inte matten. Killen som jag är kär i tycker bara att jag luktar häst. Och min ridlärare verkar bestämt sig för att hata mig. Sanna, har Emma snackat med dig om att börja en högre grupp? Nej, vadå? Jättebra, Sara. Du kan ställa upp dig. Konstigt. Hon har pratat med alla andra. Sanna! Pricken är den lataste hästen i hela stallet. Du får alltid rida honom. Sanna? När Sanna har tid så kanske hon kan sätta igång nu. Ja, så fattar du galopp nu. Vad tror du jag försöker göra? Kom igen, snälla Pricken. Kom igen då. Sanna, galopp. Nej, Sanna. Ser du den här pinnen som du har i höger hand? Spö heter det. Vet du vad det är till för? Ja, men varför använder du det inte då? Kom igen här nu, sätt fart! Nu driver du på ordentligt! Använd fänklar och spö här nu, Sanna! Det är fler som vill hoppa, jag tröttnar på det här nu. Ja, nej, men det här går inte nu. Alltså, vi har inte tid med det här nu. De andra flickorna vill också hoppa på. Spelar ingen roll vem som rider Pricken, han är alltid lat. Kom igen då. Ja. Wow. Du får ta in Pricken nu. Alltså, det är ingen idé att du rider i den här gruppen överhuvudtaget, Sanna. Och jag ska be att få tala om för dig att jag är väldigt trött på det här nu. Det är ditt fel ju! Man kan inte piska en häst till att hoppa! Hör du det där? Ska jag låtsas som jag inte hörde nu. Från och med nu så är du med i nybörjargruppen och då hoppas jag att du lär dig någonting av grunden i alla fall. Om du överhuvudtaget vill fortsätta med ridningen. Men jag bara fick en annan häst så skulle det ju gå! Ja, skyll inte på hästen du. Jag visste att jag skulle visa henne. Jag visste bara inte hur. Det började med att det kom tre hästar med ett plan. Det landade i allra största hemlighet på en militär flygplats. Hästarna var en gåva till svenska armén från Pakistan. Egentligen borde de fått stå i karantän i ett annat land först, men på grund av ett misstag flögs de direkt till Sverige. Myndigheterna fick reda på att hästarna kommit in i Sverige och de sattes omedelbart i karantän. Av en slump hamnade de i ett militärstall nära där jag bodde. Ska du inte sätta på dig kläder? Det här är ju oanständigt. Inte jag får en egen häst. Vad orättvist! Jag kan inte ens få nya inlines. Vet du vad en häst kostar? Men snälla. Vi har så stora kostnader för renoveringen av huset just nu. Vi har absolut inte råd med någon sån lyx. Men Veronica ska ju få en egen häst. Ja, men Veronica har lite bättre betyg än vad du har. Om jag får bättre betyg, kan jag få en egen häst då? Vi får väl se hur det går med matteprovet. Jag vill ha nya inlines. Kan du glömma?
Kan ni sluta tjata nu? Sluta tjata, Sanna. Aj! Aj! Men håll ett... Sluta nu! Droppa vatten i maten från ditt hår. Men det blir godare då. Här kan du få lite mera krydda. Men gör du? Nej men! Nej men! Sluta! Sluta genast med det där! Titta, du har ju förstått gröten! Vad sa mig i håret? Jävla äckelunge, släpp mig! Sluta! Ah, sluta nu! Vad har du gjort? Ni har ju förstört gröten. Jag vill i alla fall inte ha någon äcklig gröt. Det är ingen fel på den där gröten. Ät nu. Så nu har jag ätit lite och det var äckligt. Mats kan få min mat. Här, varsågod. Vad gör du? Sluta nu. Nu slutar du. Är det så att du inte ska ha någonting så kan du gå från bordet nu. Gå från bordet nu. Men kolla bara på retas ju. Jäkla unga, lägg av. Ni är jobbiga. Sluta nu. Aj, jävla skitunge. Så. Men jävla idiot. Måste det vara så här? Skitunge, jag hatar dig jävla. Om man har matteprov på ekvationer med Pythagoras sats i geometri och sånt, då har man inte särskilt bråttom till skolan. Hej tjej, hej. Så jag kom. Kär dig. Hej tjej, tror du inte komma och hälsa? Försök inte vara lustig. De här hästarna är i karantän. Du får inte ens nudda vid dem. Har du gjort det? Så. Ge dig vägar på. Stick. Jag tänkte bara fråga om jag kunde förlåna toaletten. Jag råkade till av cykeln. Kan du inte läsa, lilla stackare? Vad står det på skylten där ute? Jag kan visst läsa. Jag tänkte bara höra om jag kunde få tvätta av mig. Det står tillträde förbjudet. Herregud, det är så farligt. Det tycks ha väldigt svårt för det. De här hästarna kan ha sjukdomar, farliga sjukdomar, som kan sprida sig till människor och djur. Släpp mig, din jävla idiot!
Nu är det en minut kvar. Avsluta det tal ni håller på med. Jag vill inte se någon som fortsätter skriva när tiden är ute. Nu är tiden ute. Hallå. Ni som sitter längst bak, ni skickar fram era prov. Glöm inte att imorgon är det friluftsdag hela dagen. Det är orientering. Ta med er ombyte. Ni kommer att vara ute. Ni träffar er gymnastikläraren på gården klockan 8. Och ni kommer att springa i skogen här bakom. Tack för idag. Att du jämt måste fuska, tror du inte att hon ser? Fuska din... Alltså finns det en så jävla snygg kille i 9D? Alltså ni fattar ju. Han kollar på mig hela tiden. Jag är tillsammans med Mange. Du kan ju inte bli upp med någon annan, eller hur? Vadå? Renata, berätta. Men lägg av nu, berätta. Åh, snälla Renata, schysst. Det kan jag berätta. Men lägg av, det händer inget. Du kommer inte lägga av för att vi vill veta. Säg nu. Om ni lovar inte att säga någonting till någon. Jag vill lova allt. Okej. Jag och Mange, vi har väl varit tillsammans i en månad. Ganska länge i alla fall. Ni vet när han hade fest. Alltså ni vet när skivspelare liksom. Du vet. Frank och han skulle fixa den. Jag och Martin hånglade i sovrummet. Va? På Manges egna fest? Tänk av, det ljuger. Var inte Martin nu tyckte man alltid säparna? Lägg av, det är inte alls. Han är skitful. Kolla vad röd de blev. Jag trodde Sanna bara gillade hästar. Stinker verkligen hästar? Du Martin, vet du vad äktenskapsbrytare betyder? Ja, vad menar du med det? Hej, Shadil. Hej, gubben. Hej, sanggubben. Såja. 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 Hallå? Vem är du? Jo, jag tänkte bara... Jag hatar att orientera. Men kom igen nu, Sanna. Alltså, om den här kartan stämmer ska det finnas... en kontroll precis bakom krönet där borta. Kom igen nu, Sanna. Kom. Stor kontroll. Det är sista gången jag orienterar med dig. Nu kommer jag bara få vägljus då! Jag ska behöva en skruvmejsel eller något. Vi borde faktiskt fortsätta nu. Och sen dess har jag stått alldeles tomt. Du vet han med läskiga chefen. Boom! Tänk om du spökar här, Veronica. Lägg av! Vilka fyllefester man skulle kunna ha. Du har väl aldrig varit på någon fyllefest? Just därför. Alltså, min högsta dröm är att alla ska ligga och spy på toaletten på min födelsedag. Ambitiöst.
Veronica, jag kan mena hästar. Ja, ja. Men Veronica, man får räkna bort gympabetyget. Nej, det får man inte. Har du inte cyklat i vägen? Det börjar ju om 5 minuter. Skynda dig! Jag ska bara ge lite äpple. Jag fattar inte varför alla är så arga på mig. Det är väl dags för lite fika nu. Den var i äppes. Är du här nu igen? Nej, det är min tvillingssyster. Jaha, det är jag. Vad heter du? Vill du jag ska ringa polisen? Renata Leijonsköld. Det var ett originellt sätt att skriva Renata, vad heter hon, sa du? Leijonsköld. Du vet väl att det är straffbart att uppge falsk identitet? Telefonnummer. Extra, starta häng. Ta in hästen i boxen. Ja. Dilla, dilla. Så tror jag. Extran, vad fan har du på med? Ta det lugnt, ta det lugnt. Jag har vridit armen ur det. Lugn, hästen. Så ja, nu ska vi gå tillbaka till stallet, kör det. Släpp inte taget så att du inte springer ifrån det. Skitkul! Thank you.
Vänta. Nej, nu ger jag upp. Allt är verkligen nödvändigt, din dumma häst. Det var som fan. Har ni slagit? Nej, faktiskt inte. Håll den med så lugnt och fint. Jaha, men då fick du prata ner honom först, eller? Fast för honom har det varit bättre om du inte hade fångat in honom. Han ska ändå slaktas. Slaktas? Varför då? Då byråkrati skit. Vadå byråkrati skit? Jag har ingen aning. Tror du någon talar om någonting för mig? Jag är fan bara lumpen här. Jag är fan rädd för hästar. Ska du ha en cig? Nej, jag röker inte. Ska du ha snus då? Ja, kan ju dela på en joint. Vadå, menar du hasch? Ja. Knarkar du? Skoja bara. Och även om jag gjorde det så skulle jag inte bjuda småungar som dig. Jag är ingen småunge. Vad fan, Jonsson, den högen! Förlåt, kapten! Skjuta dig, han är tokig! Vad var det där för en brud? Brud? Fan, en liten unge. Du vet killarna på K1. De har ställt på höloftet där han drar upp sina provtjejer. Lägg av, hon är ju bara en snorunge. Nej, hon är inte yngre än en provtjej i alla fall. Jag slår vad om att hon är minst 17 år. Är det? 50 spänn? Aj, aj! Fan, arm! Ja, nu ska ni få tillbaka era matteprov. Maxpoängen var 23, men det var bara en i klassen som hade det. Ja. Det gick ju bra, faktiskt. Mycket bättre än vad jag trodde. Varsågod. Renate, det gick ju bättre, va? Strålande. Alltså, gud! Alla rätt, det trodde jag aldrig. Har du haft matteprov, eller? Ja, det var skitsvårt. Du hade gärna rätt. Hur många hade du på matteprovet? 17 rätt. Lika. Vad fick du? 14. Fy fan, vad dåligt. Vad hade du, Sanna? Så bra. Ja, kom igen, det hade skitdåligt. Jag hade dåligt, det räcker. Det var ingen tävling heller. Men Sanna, du kan ju berätta. Alla andra har ju sagt. Men vad fan är det med? Hittar någon annan att tracka? Få hit. Sitta! Men Sanna, ett rätt! Ska inte ni berätta vad som hände på Manges fest? Sanna. Det var någonting. Man hade visst mycket roligt ihop. Kolla, här är en lista på de 10 snyggaste skådisarna. Etta Brad Pitt, nej fy! Han är ju en gammal gubbe ju. Ja, jag håller med. Jag gillar Leo. Han är så himla söt. Du gillade Johnny Depp förra veckan. Kan man ändra sig? Ja, men okej. Vi gör en lista på de snyggaste killarna i skolan. Jag börjar då. Tredje snyggast. Fast han är i och för sig lite mer gullig än snygg. Vem tror jag tänker på? Danny kanske. Rätt? Men han är asnobbig. Men han är rätt gullig, eller hur? Okej. Vem är nästa då? Lille Jugge kanske? Ish! Gud nej. David i 9A. Okej, och sen så... Da-da-da. Vinnaren är... Martin! Martin? Jag visste inte att du tyckte att han var söt. Finns det någon tjej i skolan som inte tycker det? Vad är det?
Hallå. Okej. Om jag säger en sak nu så får du lova att inte säga någon. Lova. Okej. Gud, fattar du det här? Det går inte så det står. Det står, jag gillar dig. Vill du vara ihop med mig, Martin? Jag fick den i min jacka i morse. Skicka lappar, det gjorde mig på lågstadiet. Men du, grattis, du. Jag är så osäker. Vad ska jag göra? Ska jag skicka en lapp tillbaka eller? Nej, du kan inte skicka en lapp. Du måste säga det till honom. Ja, oh, okej. Okay. Men då måste du vara med mig när jag säger det. Jag lovar. Pinsamt, jag vågar inte. Men om du inte gör det nu så kommer du aldrig att våga. Men det var ju han som tog första steget, eller hur? Nej, nej, jag vågar inte, jag vill inte. Men sluta skåpa dig. Ja, jag ska. Wow. Ja. Hej. Jag svarar ja. Vadå? Ja, jag skriver en lapp till. Jag svarar ja. Nej, se inte, du gick på det. Vad menar du? Men det var ju bara på skoj. Renata skrev en lapp och la den i din ficka. Alltså, jag trodde aldrig skulle gå på det här. Han är dum i huvudet. Bryr du inte om honom? Sysslar med Sanna? Kom. Så är fan. Så in. Ja, vänta. Vänta. Vänta.
inte gå ut. Jag måste stanna inne hela helgen. Alltså jag menar, jag måste verkligen sköta skolan nästa vecka. Mamma och pappa är helt vansinniga för att jag kom hem full igår. Så mina föräldrar låg ju så när jag kom hem. Annars hade de dödat mig. Alltså jag spelade fan 5 gånger. Nej, jag måste sluta nu. Jag pluggar till provet på måndag. Hej då. Nu låg jag verkligen risigt till. Och en egen häst var nog bara att glömma. Taskigt med prov på måndag morgon. Himla sadist-tant. Till. Jävla ilsken häst. Men man tycker ju ändå synd om den. Du ska inte tycka så mycket, Ekstrand. Tack då. Hej. We'll be right back.
Rönnhälla slakteri, Rönnhälla gård, Ekeby. Du, vänta lite. Är det här en av de pakistanska? Ja. Ja, men då tar vi dem på en gång. Nej, tyvärr. Men snälla! Min gamla mormor som är 95 år, hon är jättesjuk och... Hon kan dö när som helst och... Snälla, jag bor i fosterfamilj. Mina fosterföräldrar vill inte låta mig träffa henne, de är jätteelaka. Snälla, det är min mormors sista önskan. Hon kan inte få frid förrän hon har sett mig en sista gång. Snälla! Har du ingen fler släktingar? Det måste du väl ha? Jo, jag har en lillebror, men han är efterbliven. Tack så mycket, hej då! Är du säker på att din mormor bor här? Klart är väl bättre än långvården. Thank you.
Allt gått bra. Petra var ledsen för att du inte var hemma. Det tog 2 timmar att natta henne. Mats åkt skateboard och slagit sig under knäna. Sanna har inte sett till, hon är väl på sitt rum. Jag orkar bara inte hamna någon ny diskussion med henne just nu. Finns någon mat kvar? Det står i mikron. Ja, skynda. Ska vi gå samma runda? Sanna, vad är du här? Snäll, kan inte jag få sova hos dig? Vad är det nu du hittar på? Har du snott den eller? Nej, jag har räddat honom. Jag kan förklara sen, så där kan vi inte gå in, jag fryser. Och hästen då? Ska jag packa den i trädgården eller tänk efter? Vad skulle jag göra då? Skulle jag låta dem döda honom? Torpet? Att jag inte tänkt på torpet. Det låg mitt i skogen utan ens en stig. Och dessutom sades det att det spökade där. Så där var det nog ingen risk att vi skulle bli upptäckta. Stackars sina föräldrar, de måste vara skitoroliga. Ja, det hoppas jag verkligen. Jag hoppas att de gråter. Du är rätt oansvarig ibland, Sanna, vet du det? Du kan inte stanna här för alltid. Men vad skulle jag gjort då? Skulle jag låta dem slakta honom? Det är ju faktiskt deras häst. Vadå? Ska man låta föräldrar slakta sina barn bara för att det är deras barn? Det är inte klok. Fick Sanna någon frukost i morse? Hur ska jag kunna veta det? Nu vill du vara snäll och skynda lite. Jag har lite blåst av. Ta det lugnt. Nå, hallå? Ja, hej. Det här är Vivian Norén, Sannas klassföreståndare. Jaha, hej, hej. Jo, jag försökte få tag på er igår. För Sanna sprang iväg från matteprovet och var väldigt upprörd. Ja. Ja, och nu när hon inte kom på morgonen så tänkte jag att det kanske är någonting... Ja, nej, men ja, hon måste ju gått hemifrån för över en halvtimme sen. Eller förlåt, vad sa du nu? Sprang hon bort igår? Men var är hon nu då? Jag sa ju det. Hon har inte kommit till skolan idag. Jag vet inte var hon är. Jag tycker att vi borde träffas. Mats! Mats! Mm. Men gud, herregud. Förlåt så mycket. Mats, men gud, vad sjutton är hon borta? Va? Såg du Sanna igår kväll? Nej. Nej, förlåt så mycket. Men... Hallå? Mm. Tänk om hon är Mats. Nej, säger jag. Hon kanske är försvunnen, men... Ja, förlåt så hemskt mycket. Hallå? Nej, men gud, då måste jag ju ringa polisen. Eller vänta. Nu rör jag på luren. Ursäkta, förlåt mig. Var det Sanna? Jag hade aldrig varit så hungrig i hela mitt liv. Ursäkta att jag stör ett ögonblick. Kan ni vara tysta ett ögonblick? Jag har ett meddelande från polisen. Sanna Modig är försvunnen. Men gud, Veronica, har hon rymt eller? Ha? Vet du något? Nej, hon har inte sagt något. Måste du äta upp? Jo. Vad har hänt med Sanna egentligen? Va? Hennes pappa är typ alkoholist. Hon går inte hennes mamma på tabletter. Mm.
Vad tar du med dig maten från skolan för? Vadå? Det gör jag inte alls! Du är inte så diskret som du tror. Jag såg ju hur du stoppade ner en tallrik i väskan. Det är din sak! Släpp mig! Men varför ser du så skyldig ut då? Vad är det? Får du ingen mat hem eller? Men det är ingenting! Lägg av! Lägg av, Veronica. Det syns ju att det är något. Kan du släppa? Kjertil! Hej, lille kroppen. Ah, min mage. Oh. Då är det bra så kan jag käka gräs. Egentligen. Har du någon mat med dig? Vad var det till lunch? Pannkakor. Gud vad gott! Jag håller på att dö av svält. Nej. Nej. Kolla bäckna. Sanna. Ja just det. Jag ska veta en jätterolig grej. Jag ska börja tävla med Joker. Innan man sett. Hon tror att vi har en chans att vinna junior-SM nästa år. Alltså han kommer bli som en alldeles egna häst. Så ska hon ge mig privata hopplektioner. Men inte häftigt. Du, jag ska behöva en sadel. Jag tror inte du skulle kunna fixa hit den från ridskolan. Ah, jo, visst, självklart. Är det något mer du behöver, eller? En hästtransport, ett hopigt bara stall, kanske? Nej, allvarligt, jag ska till stallet nu. Vi ses imorgon. Thank you.
bara ett skämt ju. Dina skämt är alltid så jävla roliga. Som fan. Fattar du hur rädd jag blev? Fattar du hur äckligt det är att bo här i ett äckligt gammalt ruckel bland alla spindlar? Men det var inte meningen. Så du menar att du bara råkade stå här med en äcklig mask och yla konstigt? Are you sure that you wanted this way? If you do, alltså förlåt Sanna. Är det okej om jag bara skäller av mig lite? Hur hittade du hit? Du vill inte säga till någon att jag är här. Jag följde efter Veronica från skolan. Det syntes att hon tog med sig mat till dig. Bor du här helt själv eller? Jag och spindlarna. Men inte det läskigt då? Läskigt? Och det blir inte mindre läskigt för att du kommer ut och spöka för mig. Du, stäng dörren efter dig när du går. Jag måste sova. Varför har du rymt hemifrån egentligen? Alltså allvarligt talat, har du rymt bara för att du har strulit i skolan? Vad pratar du om? Alltså, jag vet att vår task är mot dig, det kan jag hålla med om. Det är ingenting med skolan att göra. Varför har du annars nu? Det angår inte dig. Är det inte tråkigt att vara ensam hela tiden? Jag kan stanna och hålla i sällskap om du vill. Nej, tack. Du är inte hungrig, ja? Jag kommer tillbaka med middag imorgon. Stick! Martin var här igår natt. Va? Ska han börja komma hit han också? Det är ditt fel ju. Vadå mitt fel? Jag kan väl inte hjälpa om han börjar bli intresserad av dig. Han såg när du tog mat till mig i skolan och sen så följde han efter dig. Det kan vara farligt ju. Tänk om någon annan gör det. Då slaktar de Kjerdil. Fattar inte du det? Jag snor mat åt dig och släpper hit den varje dag så anklagar du mig för... Förlåt. Nej. Du kan dra åt helvete, vet du det? Du får för en sak och sen ska alla göra precis som du vill. Vem fan tror du är egentligen? Men jag sa förlåt ju. Förlåt. Förlåt. Du. Förlåt så jättemycket. Men skulle inte du bara kunna göra mig en liten tjänst? Snälla. Skulle inte du kunna bara stanna och vakta Kjerdil ett tag? Jag måste iväg och fixa en sak. Håll ett öga på Kjerdil bara. Akta så ni inte smiter. Tja, Oskar! Tja! Hallå, Oskar! Hallå, Oskar! Ja? Kom hit! Får inte säga till någon att jag är här. Lova! Varför det? Men lova! Vem skulle jag berätta det för? Det är bara jag och Hampe här. Inte annan är ilskna gubben här då? Nej. Skulle inte du kunna göra mig en tjänst? Vadå? Du vet den där svarta hingsten som stod här förut? Mm, din brottarkompis. Jag räddade honom från slakteriet. Jag har honom nu. Har du den? Men jag skulle behöva en sadel. Ska du rida omkring på ett arabiskt fullblod som du har snott från försvaret? Jag har inte snott den. Ni skulle ju slakta den.
Men snälla, bara en sadel. Det finns ju så många. Den där. Tack. Kom igen, tror du att du kan få en sadel? Kapten har stenhård koll. Han märker direkt om något saknas. Och då är det jag som åker dit. Vet du vad? Jag ska se om jag kan hitta en sadel. Och så åker jag ut med den till dig i eftermiddag. Om du ger mig en vägbeskrivning. Gud, tack. Det är verkligen skitschysst. Ja, men då får du följa med mig upp i höloftet sen också. Vad menar du? Jag skämtar ju bara. Måste du vara så dödligt seriös? Fick ni med er fotot på flickan? Så, komplettera efterlysningen på nätet med det fotot på Sanna Modig. Tack. Jag skäms så hemskt för det här. Jag tittade inte ens in i hennes rum igår när jag kom hem. Har ni varit i kontakt med hennes vänner? Ja, vi har ju ringt till alla som hon umgås med. Hon finns inte någonstans. Inte ens hennes bästa kompis vet ju något. Har ni märkt om hon har fått några nya vänner på sistone? Vad då menar ni att hon skulle ha hamnat i dåligt sällskap med sina frågor och så? Är det du som är Motvall? Ja, men jag är upptagen. Ja, jag är arméchefens adjutant och jag skulle vilja göra en anmälan. Hörde du inte vad jag sa? Då får du vänta. Hör nu här, det här är mycket viktigt. Vi har fått en väldigt värdefull häst stulen och jag skulle vilja göra en anmälan. Du kan inte vänta. Ja, det finns en blankett här i receptionen som ni kan fylla i. Och då är inte det ert jobb? Jaha, en häst. Svart arabiskt fullblod. Värd ungefär 1 miljon. Och det var i samband med inbrott? Nej, under en transport. Transport vart då? Ekeby. Jaha, ja, det är där uppe det. Riggat slakteri där. Ja, just det. Slakteripersonalen sa att hon såg en ung flicka hoppa upp på hästen och rida iväg. En ung flicka, hur gammal? 13-14. Hon slog ner veterinären. Hon slog ner veterinären? Ja. En enkel fråga. Vad gör ett svart arabiskt fullblod värt 1 miljon uppe på ett slakteri? Ja, det spelar ingen roll. Huvudsaken är att hästen kommer tillbaka och att jag blir personligen underrättad om ni får nys om var den befinner sig. Är du uppfattat? Ja, visst, löjtnant. Ja. Dessutom så är det här konfidentiellt. Jag vill inte att det kommer ut. Så hur ska jag få tips om vad hästen är om jag inte sprider ut att den är stulen? Alltså, jag menar inte mer än nödvändigt. Jag vill ha rapport om det här. Snarast möjligt. Så. Ekstrand, har du sett min cykel? Veronica! Teddy!
det var en jävla soppa när jag ställt till. Men det blir väl så när militärer sitter för mycket på kontor. Det var Jordbruksverket som har såna här regler. Vi fick inte ens ta in dem i karantän, va? Det var det dummaste jag hört. Varför skickar ni inte bara tillbaka dem till Pakistan? Vi har rådgjort med experter på muslimska länder och de avrått oss till det. Det skulle vara en förolämpning att skicka tillbaka en gåva på det där sättet. Jag förstår, då var det alltså bättre att slakta dem. Jag vill inte ha någon hysteri här om att det springer omkring sjuka hästar lösa. Är det några fler här som har haft kontakt med hästarna? Ja, vi har haft en civil person här. Det var en ung flicka som jag var tvungen att köra iväg. Det är henne skulle jag vilja få tag i. Jag har hennes telefonnummer. Håll i här, ska jag gå och hämta det. Lägg på ett kol extra. Ja, kapten. Hon heter Sanna Modig. Ja, vad fy fan. Då tar vi polisstationen en gång till. Särskilt. Jag tyckte aldrig ni passade speciellt bra ihop. Som personlighet alltså. Hon bryr sig mest om hästar. Fast det är ju inget fel med det. Det gör jag också liksom. Hon har ju verkligen försvunnit. Kan du bevara en hemlighet? Det är klart. Jag vet var hon är någonstans. Hon gömmer sig i det där övergivna torpet. Du vet den där äckliga gubben med chefen bodde i. Lägg av. Är det bara du och jag som vet? Nej, Martin också. Han tycker väl att hon är ball eller något för att hon har rymt. Martin? Jag visste inte att de var kompisar. Nu är de skitbra kompisar. Mm. Alltså, gud vad gott det var. Tack så jättemycket. Och gud vad trött jag blev. Jag tror jag måste sova. Hej då. Vadå allvarligt? Ja, vad hade du tänkt dig? Jag har matteböckerna med mig. Då är det nog bäst att du går. Alltså, jag funkar inte med matte. Jag fattar ingenting av sån här X och Y och A upp till B och logaritmer och bla bla bla. Men det är klart att jag gör. X. Det står för okänt. Alltså X är ett tal som tillsammans med ett annat tal blir den här summan. Fattar du? Nej. Ses vi imorgon? Tjenare. Oskar! Tjena. Jag gillar dig. Jag är glad att jag lever. Gud, vad fint! Ja, det där kommer inte kapten sakna i alla fall. Han fick besök av någon höjdare igår som letade efter hästen. Han fick ditt namn och din adress av kikaren. Han sa att
På grund av jordbruksverkets regler så måste hästarna avlivas. Men vad har jordbruksverket med det att göra? De har regler om att man inte får importera asiatiska hästar. Det är ju mord! Tänk om folk fick reda på det. Det skulle bli skandal. Det är det jag säger. Skulle inte du kunna ringa till Expressen eller något och berätta att militären har tänkt avliva några hästar? Ska jag göra det? Men kan du inte göra det? Jag kan inte komma härifrån för att ringa något annat. Det är ju efterlyst. Okej. Okay. Jag måste tillbaka nu, men jag ringer tidningen och så ses vi imorgon. Ska inte du ta en ridlektion? Skitkul. Vadå, är du skraj eller? Det är skraj. Ska du bada då? Ska du det? Vad är det som har hänt? Ja, ursäkta att vi stör så här, men vi har fått uppgifter om att er dotter kan vara inblandad i en häststöld. Och då kan det finnas någonting här som kanske binder henne vid stöld. Sanna vill ju såklart ha en egen häst, men jag tror hon skulle ju aldrig stjäla någon. Jag skulle gärna vilja se hennes rum. Gud vad gott. Förlåt att det kostar så mycket. Har du råd med det här? Mm. Har du? Mm. Gammal är du egentligen? Hur så? Vad stämmer det du sa förra gången? Vadå? Vad sa jag? Kommer inte ihåg det så gör det. Men det var inte ljugit. Okej, hur gammal är du då? Med sanningen. 14. Elegant. Mm. Fan också. Vad är det? Spelar det någon roll? Nej. Nej, fan, det är klart det inte spelar någon roll. Ät upp nu så kör jag till torpet sen. Jag kan inte fatta att Sanna hade ringt på det här sättet. Vad är det på bort fel? Men jag kanske inte bryter oss om henne tillräckligt. Det ordnar sig. Så får vi runt och leta lite så känns det bättre. Man måste bestämma sig ibland för att göra något som känns lite läskigt. Som att hoppa fast man är rädd. Även om man inte vet om det går så är man tvungen att pröva. Oj,
pappa. Kom då. Hej. Hej. Har du några huvudvärkstabletter? Ja visst, de ligger på överställningen i badrummet. Du vet det med guldkranarna. Gör de? Är du dum eller? Vad har du gjort med håret? Jag har stoppat huvudet i en stickkontakt. Du driver för lite. Nej, du är någon jävla hästexpert. Du, jag ska faktiskt börja tävla med Joker. Förresten vet alla om att du är rädd för hoppa, inte bara jag. Du, jag skiter i vad alla säger. Jag tänker lära sig hoppa i alla fall. En arabhingst. Ja, lycka till en sköttis på höger. Du, Kjetil ska slå Joker hur lätt som helst. Vad gör du här egentligen? Du kan ta din fula cykel och dra. Var fan har du fått sån ifrån då? Men hörde du inte stick? Ja, om du har snott på ridskolan så kommer du åka fast, fattar du väl, din jävla tjuv. Hej! Har du kommit för att få din ridlektion? Ja, visst. Du, jag ringde till tidningen. Och så fick jag en namn på någon jag skulle snacka med, fast han är aldrig där. Det var någon telefonsvarig hela tiden, som man får lämna meddelande. Och så varken du eller jag har ju något telefonnummer, så tänkte vi kunde sticka dit kanske. Klart alltså. Vänta, häng kvar ett ögonblick. Häng kvar ett ögonblick. Två sekunder. Ja, det är Christer. Ja. Är Bengan här? Ja, han står utanför. Bra. Ursäkta, det är Christer Holmgren. Ja, men du, häng kvar. Ett ögonblick. Du, jag får ringa dig, men släpp inte den här grejen. Va? Men webbeskrivning, där är fan i skogen. Ja. Men jag är på gång nu. Ursäkta. Ja, visst. Ja visst, nej, det är inga problem, jag är där nu. Ursäkta. Jag tar knäcket på bankronan. Ursäkta. Ja. Jag kommer. Ursäkta. Sorry, ring. Vill du följa efter i din bil? Kom. Ger du aldrig upp, eller? Jag skulle vilja prata med kommissarie Motvall. Ja, Motvall. Ja, hejsan. Jag har ett tips om den där försvunna tjejen. Hon med hästen. Sanna Modig. Leta upp kartor över skogen till Ekeby. Det ska ligga ett övergivet torp där mitt i. Ja, visst. Skynda på. Och så ger mig telefonnumret till den där Persson då. Ja, alltså nu är jag så trött på dig och allt schabbel. Jag har inte varit med om det här under hela min karriär. Det är bara ett beklagligt missförstånd. En officiell polisanmälan med min underskrift. Nej. Du har alltså förfalskat min underskrift och känt till det här hela tiden. Nej, jag lovar alltså, jag ska fan mig ha in dig för domstol. Du ska degraderas, du ska inför krigsrätt. Du är för fan inte klok! Chefen? Ja? Ja, tjenare, det är Pelle. Ja, vi har hamnat i en jävligt svår knipa tack vare en klantarsel till adjutant här. Skaffa folk
skicka ut dem till Ekeby och leta efter en smittbärande häst som springer lös. Ja, helikoptrar och prickskyttar. Ja, de ska skjuta den så fort de ser den. Jan Folkberg undrar så säger att det är en helikopterövning. Ja, det är precis vad det är, en helikopterövning. Sanna, öppna! Veronica, ring polisen! Öppna, Sanna! Flytta på dig! Vad vill du? Flytta på dig nu, va? Flytta på dig, annars kommer du åka dit för egenmäktigt förfarande! Vad heter det, sa du? Egenmäktigt förfarande, fatta! Här är polisen. Sanna, Sanna. Sanna Modig, hör du mig? Var är hon? Var är hon? Har ni hittat henne? Nej, nej, men vi letar, vi letar. Så, ta det lugnt, ta det lugnt. Vi ska hitta henne. Hoppa, Kjellil, hoppa! Sanna! Okej, hon måste vara i den här lite. Fortsätt, fortsätt! Kom. 40-45 här. Vi har en tjej på flykt, på en häst. Ja, på en häst, säger jag. Och vi behöver förstärkning. Har du någon bil här? Stilla, stilla, stilla. Kör! Kör inte för nära hästen. Hon kan ju bli skrämd och så kan tjejen ramla av. Sakta ner.
pussar dig. Kom, skynda dig upp. Vi måste iväg. Vänta! Stanna! Stanna! Hallå! Stanna! Spring, Kjell! Lokaliserat henne. Polisen är på väg dit. Vad är det som låter? Va? Har vi helikopter ute så här dags? Ja, men jag hör ju själv att det är helikoptrar. 68 kom. 68 kom, är ni med oss? Det är nog inte vår helikopter. Ja, vad har de för frekvens då? Rapporterar till basen när ni är klara, kom. Ja, än så länge ingen är. Klart slut. Vilka är ni? Hallå? Hör ni mig? Var god att identifiera er. Jag kommer så emot val här i polisbilen nedanför er. Vilka är ni? Vad gör ni här? Kom. Det är arméns helikopterdivision från Muskö. Vi ska skjuta en vild häst som har någon utländsk smitta, så vitt vi vet. Kom. Kan ni skjuta den? Var god att upprepa, kom. Det är störningar och turbulens här, kom. Ni ska inte skjuta den. Det sitter en tjej på ryggen. Kom. Akta, fan! Hallå, helikopterfan. Var är ni? Kom, hör ni mig? Ja, vi är här. Kom. Ni ska inte skjuta den. Är det uppfattat? Kom. Vem säger det? Kom. Det säger jag. Ni ska inte skjuta. Det sitter en tjej på ryggen. Vad fan säger du? Sitter en tjej på hästen, då kan vi inte skjuta. Kom. Ja, men det är det jag säger. Där är den! Har du skottläge? Era jävla zombies! Ni ska inte skjuta den! Är det uppfattat? Kom! Han har slitit av ett muskelfäste. Han har inte en chans. Men han har visst en chans! Nej! Nej! Nej, ni får inte skjuta honom, ni jävla mördare! Jävla fan, ni
Hästen får dö, sa jag. Jag har ingen i barnet. Släpp henne. Stanna, sluta nu. Tack. Salén, kan inte du ställa dig närmare snubben med pistolen så att Bengan kan få en skjuts bild? Jag tror att det har skett ett beklagligt misstag här. Är det här din häst? Stoppa undan pistolen. Det här är din häst, eller hur? Visst, är det här din häst? Nej, ja. Ja. Det har skett ett beklagligt misstag här. Armén ber om ursäkt för det här beklagliga misstaget och vi ska göra allt vi kan för att reparera det. Om det skulle uppstå några veterinärkostnader så ska vi naturligtvis stå för dem. Jag hoppas att hans liv går att rädda. Jag hoppas att du kan acceptera vår djupt kända ursäkt. Ja, lycka till. Hej Christer, vad roligt att se dig. Det är roligt att du dök upp. Nu just när den här historien fick en sån lycklig upplösning. Ja, du förstår, vi trodde vi hade fått in någon ny slags smitta. Nej du, den smittan verkar vi ha haft hur länge som helst. Och den verkar inte gå att utrota. Möjligtvis dölja lite grann med hjälp av nödlögner. Ja. Dig ska jag deportera till någon öde jävla ö. Kör. Det var tack vare Martin som allting löste sig. Det var han som ringde och ordnade dit journalisten. Tack Martin. How to cease to be like a fish out of sea.